Bricknode-plattformen erbjuder en komponerbar infrastruktur för finansinstitut och stöder digitaliseringen inom dess organisationer för att möjliggöra bättre slutanvändarupplevelser. Vi har besökt bolaget i Skövde. Då sitter vi här med Stefan Willebrand, vd och grundare för Bricknode. Tack för att vi får komma hit till er i Skövde. Kul att ni ville komma hit och hälsa på oss. Tar vi första frågan. Kan du börja med att berätta om vad ni på Bricknode gör för någonting? Ja, vi hjälper ju andra företag att ta sina finansprodukter till marknaden på ett snabbt och effektivt sätt. Och det gör vi då via att vi har byggt en mjukvaruplattform, en SaaS-lösning, Software as a Service, vilken vi då hyr ut och som gör allt det här jättetråkiga på baksidan, där vi tar hand om konton, kunder, skatter, allt det där som man inte vill göra när man bygger en ny finanstjänst. Så det är vårt huvudspår. Om vi backar bandet lite, hur startades Bricknode? Ja, jag har hållit på och byggt mycket finanstjänster under åren. Jag satte igång 98 då jag blev intresserad av finans. Alltid tyckt om datorer och så vidare. Och varenda gång jag byggde en ny finanslösning så fick jag bygga allt det här tråkiga på baksidan. Så jag tänkte att någon gång borde det komma någon med en sån här verktygslåda som man faktiskt kan använda sig av och komma upp och snurra snabbt och kunna fokusera på sin kundupplevelse. Och då 2010 så sålde jag en tidigare verksamhet och då fick jag möjligheten att starta upp Bricknode. Och jag tänkte också att någon gång måste ju finansbranschen komma in på API:er och in i molnet. Och den revolutionen vill jag verkligen vara med på. Så det är väl lite grann snabbt bakgrunden. Ni erbjuder marknaden idag olika produkter. Kan du berätta lite kort om dem? Som jag ser det så är det som att vi har gjort ett operativsystem, molnbaserat sådant, för finans. Lite grann på samma sätt som Microsoft har Windows. I deras värld så heter ju då applikationerna sen ovanpå den, typ Excel, Word och så vidare. I våran bransch så heter det Bricknode Broker, Bricknode Lending och så vidare. Så vi har ett eget operativsystem vi har byggt och sen specialapplikationer på toppen där som kunderna kan använda sig av rakt av eller bygga egna saker ovanpå vårt operativsystem. Så det är egentligen produktkonceptet kan jag säga. Då säger vi välkommen till Erik Hagelin som är vice vd och delägare för Bricknode. Välkommen. Tack så mycket. Ditt team finns runt om i Sverige och i Storbritannien idag. Vilka marknader skulle du säga är relevanta för Bricknode? Plattformen är byggd för den globala marknaden men vi fokuserar på Europa här och nu. Vi ser att där får vi hävstång på mycket funktionalitet vi har byggt som gäller till exempel regulatoriska krav för att hantera myndighetsrapportering såsom MIFID och TRS, penningtvätt och GDPR. London som du nämnde är ju ett finansiellt nav i Europa och vi ser det som en viktig plats att finnas på fysiskt. Däremot vår marknadsföring är ju mestadels digital och vi kan vara snabba med att förändra och förbättra när vi ser intresse från ett specifikt land eller region. Vad är det som driver på efterfrågan för SaaS-banklösningar inom finansiella tjänstebranschen? Det är en väldigt intressant fråga och där har vi ju identifierat ett antal trender i marknaden, bland annat digitalisering. Vi har också embedded finance där man bakar in olika tjänster och produkter i konsumentflöden. Och i slutändan så är det vi konsumenter som styr. Vi vill ju ha tjänster idag som är transparenta, personliga, tillgängliga och till rätt pris. Och det behöver ju då både befintliga etablerade finansbolag och även fintechbolag hitta leverantörer som kan stötta det där. Och där passar vi in i den marknaden. Det är också de här kraven egentligen som driver på hela explosionen av finanstjänster idag. Där både då nya fintechbolag skapar nya tjänster och har en ambition av att göra saker bättre. Vi har också de etablerade bolagen som förbättrar sina produkter och erbjudanden hela tiden. Och det skapar möjligheten för oss. Ni använder er av en modulär approach till software design. Kan ni berätta lite mer om den? Ja, vi har ju gjort en eget App Store kan man säga där vi har olika add-ons. Så att kunderna går helt enkelt in på vårt marketplace. Där de kan aktivera och avaktivera precis de modulerna de vill använda sig av. Så att kunderna betalar ju inte för mer än vad de exakt använder för tiden. Och då blir vi modulära på ett sätt och mer snabbrörliga än kanske större legacy-system som är de som egentligen konkurrerar mot och som vi sysslar med att digitalisera just i hela den här branschen. Kan du berätta lite om Bricknodes inkomstmodell?
Absolut. Vi vill ju kroka arm med våra kunder och se till att ha en skalbar prismodell. Så det är månatliga licensavgifter vi pratar om. Där vi delar upp det i 2 delar. Vi har en fast kostnad baserat på den funktionalitet som kunden behöver för sin verksamhet. Där går vi igenom tillsammans med dem och tittar i vårt marketplace och ser vad vi behöver aktivera. Det leder då in till den kostnaden. Man betalar helt enkelt för det man använder och behöver. Den andra delen är kopplad till våra kunders tillväxt, där vi ser till att vara en del. Våra kunder, när de växer, volymerna ökar, så ökar också arbetsbelastningen på oss. Så det hänger ihop ganska fint. Så vi skalar med våra kunder. Utöver det så har vi liksom inga uppsättningskostnader. Vi kan också vara snabba med att sätta upp instanser med vår mjukvara. Det gör att tröskeln är ganska låg för att komma igång. Jämför vi oss, eller traditionellt i branschen, så är det fortfarande så att det är mycket långa konsultprojekt och ganska höga uppstartskostnader. Så där särskiljer vi oss. Om vi vänder fokus till dig då, Stefan, kan du berätta lite kort om dig själv och din roll som vd för Bricknode? Ja, jag har ju sysslat med entreprenörskap sedan 98 när jag var 20 bast. Och jag startade en första verksamhet som gjorde analyser online om börsen. Sen därifrån gick jag vidare och åkte till USA, startade min egen fond och alltid byggde då program för att kunna handla på börserna och så vidare. Efter det så startade jag fintechbolag i London, men jag har alltid haft min bas här i Skövde. Och sen då när jag sålde det här 2010 så kände jag att nu är det dags att starta den här nya verksamheten där vi gör allt på baksidan, en backend-lösning helt enkelt för finans. Och jag brinner ju för att skapa olika lösningar som löser problem på baksidan av finans. Och jag fokuserar väldigt mycket i Bricknode då på produkten, utvecklingen och våra befintliga kunder kan man säga. Så det är min huvudroll här. Så lite allt i allo och allt möjligt, men just utveckling och produkt, det är det jag brinner för. Om vi vänder fokus till dig då, Erik, kan du berätta lite kort om dig själv och din roll som vice vd för Bricknode? Absolut. Jag brukar kortfattat säga att första halvan av mitt liv har jag ägnat åt elitidrott och då den ädla sporten handboll. Därefter så svängde det över till affärslivet och med en start inom fastighetsbranschen i 10 års tid. Framåt 2013-14 någonting så svängde det över till finans och teknik och då började jag också jobba ihop med Stefan Willebrand. Här på Bricknode så ser vi det som att vi delar lite på vd-rollen. Formellt så är jag vice vd och jag fokuserar ju på våra finanser och allt egentligen affärsrelaterat då, så marknad, sälj, partnerskap. Ni ska nu gå till börsen. Hur ska ni primärt använda er av pengarna som ni tar in? Det är ju mestadels nu för att verkligen skala upp och erhålla mer resurser på marknad och sälj. Vi har ju fokuserat i många år nu på att bygga produkten och nu är vi helt redo för att skala upp den här. Allt är byggt för den globala marknaden. Så att genom att expandera till London och även Stockholmskontor och så vidare som vi har satt upp så får vi mycket mer resurser på sälj och marknad och nu ska vi verkligen ut och visa världen vad vi har åstadkommit på de här åren. Vad är det som gör enligt dig Bricknode till en intressant investering? Ja, jag har ju sysslat mycket med investeringar själv genom åren och jag gillar just det här med att i och med att plattformen är så bred, dynamisk, så finns det många användningsområden på den. Och vi har ju kunder som då är med de här traditionella finansbolagen och även de här snabbväxande fintechbolagen. Så genom att investera i Bricknode så får du en exponering mot hela den här digitaliseringen som sker på finansmarknaden. Och kan ses även då som att vi har de här fintechbolagen som en liten krydda på något sätt. Så att vår risk-reward är ju väldigt, väldigt bra. Det är samma som när Microsoft kom ut och fick en del av varje PC som såldes. Utan att egentligen ta risk i varje enskild PC-märke. På samma sätt är det för oss. Så vi får ju en del av varje finansaktör så att säga. Utan att just ta en risk på varje enskilt varumärke. Så det tycker jag är en intressant vinkel och någonstans som jag inte riktigt ser finns hos så många andra. Intressant. Stort tack Stefan för att vi fick komma hit idag till ert kontor i Skövde och lycka till nu i framtiden. Tack så mycket.